Stanna där nu då. Vad fint tecknar du mig. Gud. Jag lär ju ta vad du vet. Du måste känna lukten. Du måste känna lukten. Stackars råtta nu då. Jag ligger alldeles still den där råttan. Råttan ligger alldeles still. Var ligger hon? Där. Mamma ser ju, det ser ut som en liten dödhög bara. En råtta och titta här. Kolla, vet du. Nej. Nej! Oj! Ser du råtta? Hon är så tunna bägge två. Nej, hon måste ju vara...